Nu åker vi. För fan, svinbra. Pontus Levan. Ja. Kära gamla vän. Välkommen till Ronok Pop. Tack för... Stort tack. Tack för tischan. Fan vad grym. Fan vad jag har problem med den här jävla... Den här. Den får ha något sånt där. Det där blir nog bra. Lake Drinker. Fan vad grymt album. Grattis. Ja men stort. Känns det bra? Ja det känns... Ja men det känns så jävla bra. Faktiskt. Mycket för att det är skönt att den äntligen har fått komma ut. Du vet ju hur det är. Svinbra kritik också. Så jävla grymt. Alltså. Ja. Nej men fan. Man blir ju... Man rådnar ju över sånt där. Jag hade ju ynnesen. Du skickade skivan till mig precis när den var mafad tror jag. Ja. Så lyssnade jag på den och så bara så här, fan. Den har någonting som jag gillar. Den har ju liksom en... Det finns en sån här 80-tals... vibrering på det som påminner mig om lite grann alltså om Evil Dead filmerna alltså det finns du vet den här att det finns en vilket är jävligt svårt att kombinera bra allvarlig musik med humor. Det är ju det svåraste som finns. Ja men det är väl precis som Frank Zappa sa, does humor belong in music? Det är ju en fråga. Exakt. Nej men det är ja. Nej men kul, det är ju liksom, men jag gillar, man är ju, jag är ju svag för sån här typ av så här pojkrums liksom estetik och liksom så här äventyrsmetal och sådär. Och i, ja men Evil Dead är ett perfekt exempel, när det är så här, det är så på, du vet, när det blir så pajigt så att det blir bra liksom. Mm. Och jag kan älska det så jäkla mycket, så att det var ingenting vi medvetet försökte få in i skivan. Men ändå liksom sådana där klassiska så här, spökemelodier till exempel. Och det finns ju introt på första låten. Har ju den här liksom den typen av vibb. Lite skräckfilm och så här. Att man tycker det är lite så här. Fan vad tufft. Som om man vore så här 12. Jag kan liksom. Nej men det, alltså, jag tycker fortfarande. Det är väl det som fortfarande jag inspireras med mest av. Så här, de här. Fabio Fritzu-grejer, de här liksom 80-tals italiens, alltså italo-skräckfilmskompositioner ja. Liksom, som är så här banala fast så sjukt intelligenta ja. Samtidigt. Det finns inget bättre tycker jag. Nej, och det här var ju väldigt speciell inspelning också eftersom att, jag menar, det var ju pestens tid och är fortfarande så att vi hade ju extremt mycket mer tid den här gången. Så där hade man också möjligheten att förverkliga många av sådana där pojkrumsdrömmar på något vis. Och delvis sådana där saker. Men det var ju också, vi fick ju med, det är inte ett klassiskt slagverk på skivan som jag tror bidrar till den där liksom, skräckfilmskänslan. Vibrafoner och glockenspiel och så här gång och liksom sådana här rörklockor. Och det är ju... det är bara för att brorsan som sjunger och spelar gitarr i bandet, hans gamla kompis Pelle Jakobsson som spelar med Radiosymfonikerna. Mm. Alltså han är musiker på riktigt. Mm. Sådär. Ja. Real musician. Ja men exakt du vet. Men han har man ju liksom aldrig tänkt på att man skulle kunna fråga för att det inte funnits tid eller bara det är ju för dyrt och hur ska han ens prioritera ens, liksom ett sketet metalband typ. Mm. Men jag menar han hade ju... Ja, det är på gott och ont såklart. Men han hade ju inget att göra. För jag menar, Bärvaldhallen som han spelade, det var ju stängt. Och han så bara, det här är inte min musik alls. Men fan, det är ett jävla bra kneg ändå. Alltså, jag tar... ja, men alltså du vet. Och nog fick inte, jag vet inte fan om han fick en krona. Men han var ju bara, ja, jag vill. För han vill bara spela. Folk vill bara spela. Så att, det där var ju skitmäktigt att han liksom... Vi hade några idéer med så här är typ en skräckfilmsmelodi som ska vara där, på det här riffet. Och där tänkte vi... Lite vibrafon kanske. Men han spelar ju över hela skiten liksom. Mm. Med, du vet när han skickade video från Bärvaldhallen. Han står i det här. Det är som någon sorts liksom. Einsteinsen, Neubauten möter liksom. Slagverket möter. Alltså något där allt bara finns. Mm. Och saker att slå på. Så att det blev ju skitmäktigt. Det är jävligt kul att man lyckades få till det. Mm. Ja men den låter ju verkligen superbra. Jag menar. Jag... Om man jämför det som vi pratade om innan så här, innan vi började sända det här eller spela in det här med förra skivan som du spelade in med Steve Albini som är liksom en husgud för mig liksom, på många sätt
allt från hans band till så här. Men den här låter ju fan bättre alltså. Ja, ja. Nej, men jag är beredd att hålla med. Och det är ju liksom, det låter grym, den förra är också grym. Den låter fantastiskt liksom. Men den här, nu känns det som att soundet och allting är, det är gjort att det, nu är det liksom, nu har ni, det känns mer genomarbetat, to be honest liksom. Ja, nej men och så är det. Och jag menar första, det är ju klassiskt, vilket jag också kan älska så här. Det är ju mer en så här debut skiva stämning. Nu var det i och för sig, det var EP:n som Steve Albini gjorde, men den liksom första gjorde, det är ju bara så här, du vet, gå in och vråla in det man har, mm. och man har, du vet, man är full av liksom bara energi och du vet pepp. Mm. Och jag menar, sen är det som att man åldras liksom 10 år till skiva nummer 2. Eller jag tycker det brukar vara så med mina tidigare band också, att det känns extremt lång tid. Men det är ju också att man hinner liksom fundera över vilka man är, vad man vill göra och mer liksom tänka igenom varenda del. Och det var jävligt, ja, det är skitkul att du gillar det, verkligen. Ja, den är fantastisk. Vad alltså jag vet ju varför liksom namnet och allting, det fattar ju så här. Men hur föddes liksom idén till själva Lake Drinker? Ja, nej men så här, Horndal är ju inte bara ett band, utan det är ju också namnet på min och brorsans hemby som ligger i Dalarna. Och hela bandet och kretsar ju kring den byn, och framförallt det som hände liksom i slutet av 70-talet, det är liksom en gammal bruksort som hade ett järnverk som man la ner, och vilket skapade ju förödelse och liksom avfolkning och protester och massor med saker. Och där så, man satte också upp en pjäs då som mina föräldrar var med i då, och där pappa spelade Djävulen, så Hinnhåle som man då sa. Hinnhåle kommer till byn för att liksom lägga ner ett järnverk. Och det var ju där som liksom bandidén kom. Alltså jag och brorsan började fundera över det där. Liksom att fan vad metal liksom, mm. egentligen. Och att det är så här, fan det är på riktigt. Liksom. Det finns ju massa berättelser där som känns så, och som är relevanta än idag. Men sen skulle vi göra skiva 2. Då bara, man hade ju ångest såklart i början. Så här, fan, har vi bara en skiva i oss liksom? Mm. Men sen så de tidigare skivan, eller förra skivan, handlar ju mer om det som hände då. Och nu är det lite mer vad som hände efter och det som faktiskt hände just nu. Och det är ju att, som på så många andra, flera andra ställen i Sverige, att det kommer liksom amerikanska big tech-företag som Facebook uppe i Norrbotten. Och det kommer Google som vill öppna i, eller bygga serverhallar i Horndal. Och då först fick vi panik, bara fan, nu kommer det gå bra för byn, det är ju helt värdelöst för vårt metal, det är ju ometal, så här, jag kan ju inte skriva en skiva om så här tillväxt och framgång liksom i den men det kommer så, alltid med ett pris. Ja, ja, nej men det var alltså när vi hörde om det är såklart att man hoppas ju att ens hemby äntligen ska få blomstra, men det var när vi hörde om de här dels att de har ju huggit ner massa med skog sådär, och det är ju fortfarande inte 100% klart om de ska komma dit, och sen att de vill slanga vatten från sjön Rossen som vi liksom badade och fiskade i när vi var små, och skicka in liksom en pipeline och bara suga ut vatten och ha det som kylvatten. Då känner vi så här, fan, nu är Hinnhåle tillbaka och han tänker dricka upp vår sjö. Då bara, ja, fan, det blir ett spännande tema. Och så börjar man ju gräva lite i det där. Och då kände vi så här, ja men Lake Drinker, det låter ju också lite så här, apropå skräckfilm, att det är nästan som någon demon liksom på något vis. Så var det. Det är avsett. Men det finns ju också någonting, det är ju också fett för att det är politiskt då som fan. Jag menar allt, det pratar jag ofta om så att, men jag gör inte politisk musik och så här, bla bla bla, men jo, det gör du. Mm. Alltså, så fort du går utanför dörren så är du politisk liksom. Det är ju, det är fett ju. Ja. Det är alltså, nej, men samtidigt också så är det ju så här, det mäktiga i det här är ju att ni har ju skapat också någonting som man faktiskt liksom tycker känns så här, bara fan, vad är Horndal egentligen? Så där, det är så jävla,
det så började så här otroligt esoteriskt så här, vad handlade det om? Och så bara, ah, just det. Ja. Det handlade om att den här bruksorten faktiskt blir utnyttjad. Ja. Nej men precis och nej men fan all musik är ju, jag håller med dig, liksom all musik är på ett eller annat sätt liksom politisk. Alltså man säger ju någonting och man gör någonting. Det, mm. Sen så, vi hade väl liksom aldrig några ambitioner egentligen i början om att så här, och vi ska vara ett politiskt band och vi är som någon sorts så här, vi ska inte göra någon sorts plakativ musik eller vad man ska säga. Men samtidigt så, om man berättar om saker som är på riktigt, även i någon sorts spökhistoria, vi har ju någon spökhistorievinkel på liksom verkliga händelser. Men det är klart att det, automatiskt så blir det nog, man har ju har ett perspektiv som blir utifrån någonting man tycker och tror liksom, mm. sådär. Och, men jag menar, men för mig var det så, jag växte upp på liksom politisk musik. Jag dels har mina föräldrar liksom progg liksom personer, men sen på 90-talet med hela liksom, jag är hardcore kid liksom, jag älskade den här mm. grejen. Så att för mig var det var som ett politiskt uppvaknande. Liksom. Mm. Men det är först nu som jag har liksom, men jag har spelat sedan man var 12 år typ. Men nu är det första gången man har ett band där man liksom verkligen säger någonting som är på riktigt, mm. tycker jag. Men det där tycker jag är så jävla intressant, för att vi har känt varandra väldigt länge. Mm. Men just den där politiska aspekten som var så viktig för, men som man kanske tog lite för givet på något sätt. Mm. Fattar du vad jag menar? Mm. Det, såhär, det var bara helt självklart. Ja. Alltså att liksom den delen av att vara, sen så var den liksom otroligt någonstans också väldigt. Det var ju mest dudes som hade de här banden ändå. Ja. Så det var ju liksom, på det sättet var det otroligt baksträvande. Men det, just då fanns det ju inget annat. Det var, liksom, det var verkligen tidens vagga på något sätt. Mm. Men just det politiska ställningstagandet var ju alltid, bara för att du var en del av den scenen så var det självklart på något sätt. Mm. Det kan jag sakna idag. Ja. Att det inte finns, det finns liksom ingen, nu är det bara så otroligt. Allting handlar bara om någon slags form av att bli sedd. Mm. Vilket är så jävla egocentriskt på ett mycket tråkigare sätt. Liksom. Mm. Ja, men jag tror att det kommer med. Men det är så att den, och nu är det verkligen inte så att det var bättre förr. För det var det inte såklart. Alltså, saker och ting går ju verkligen framåt. Men jag kan ibland tycka att det är så här. Jag saknar någon styrsel. Mm. Ja, men det var jättetydligt. Alltså, jag tror bara att det var positivt att så här, politiken var ett attribut. Mm. Alltså så här, om man var peppad på, i det fallet då, liksom, hardcore, då var liksom politiken lika självklart som kläderna på något sätt. Precis. Och eller liksom, hur du liksom skrev riffen. Mm. Och det var liksom, det hängde liksom ihop. Och jag tror bara att det var, för vem fan hade liksom ett, när ska man annars fått liksom ett politiskt uppvaknande? Du vet, man var ju svinung och började liksom intressera sig. Jag kommer ihåg, jag gick liksom till, allt jag drömde om också när jag var liten var ju att liksom Avesta, som då innefattar Horna, skulle vara ett Umeå eller ett Luleå eller ett Piteå för den delen som du kommer ifrån. Men för Avesta var ju, jag gick liksom till Avesta bibliotek och lånade så här svintjocka böcker med så här ryska, liksom skriven av ryska anarkister. Så var det så här Peter Kropotkin och typ Mikhail Bakunin, och det var så här råsvåra böcker, och man var så här 14 år, jag förstod ingenting, jag läste med första sidan, men det kändes liksom mäktigt, och det var väl ganska mycket en pose liksom. Såklart, det hör ju också tiden till. Ja. Jag var likadan, jag bara såhär, jag ska läsa Camus, alltså Camus är det enda man ska läsa. Jag bara, vad händer i mitt face när jag läser det? Fattar jag fel nu? Jag, liksom, det gav mig mycket, men det var också så att jag stundtals skulle bara såhär,
jag har nog fan aldrig känt så dum. Nej, jag vet. Men samtidigt så är det ju också fett. Det är mäktigt att det finns en... Att ibland så här... Såklart kan det vara farligt också. Men att det finns en... Att det finns någonting som man dras till. Och då, självklart finns det ju det idag också. Men jag saknar verkligen den här politiska delen i musiken som är ganska liksom så här, som är ett uppror mot där vi är. Och då menar jag även produktionsmässigt allting. Liksom, så här, jag saknar liksom, även inom hiphopen, inom svensk hiphop, så här, det finns jättemycket politik i det. Men jag saknar produktionerna. Det som är så här, man bara, fan vad det här är fett. För att det är någon som har tagit det så långt ifrån P3 man kan komma. Så långt ifrån det som väntas av en att det ska låta för att man ska vara liksom framgångsrik inom sitt skrå musik. Ja. Nej, men det är ju mäktigt. Det händer ju extremt sällan, men om man ser det på det sättet, att det händer ju liksom en gång på en generation när någon, du vet, hitta någonting och dra någonting så långt åt ett håll så att alla måste följa med. Snackar med Frans om det idag. Ja. Bara så här, fan. Jag är lite besviken på kidsen. Ja. Jag tycker att det borde vara mycket fetare. Det borde vara så att jag inte fattar ett skit. Ja. Men jag fattar för mycket. Jag är gubbe. Jag borde inte fatta ett jota. Jag borde bara så här, men är du nere med kidsen då? Ja, men ganska nere tror jag. Jag har haft många här som gäster. Liksom. Just det. Ja, det är sant. Men eller ner, det är inte min uppgift att vara. Nej, jag ska inte vara. Men såhär, så behöver jag säga, ja just det, men fan, om man går tillbaka till tiden såhär, tidigt 60-tal, sämst period också. Det enda som var bra då var ju jazzen. Absolut. Alltså såhär, 60-talspoppen, för jävligt. Allt det är ju exakt likadant då också. Ja, alltså, men då är jazzen punken på något exakt, sätt. Men nu saknar jag liksom... Jag saknar liksom en ung, viril ådra av fuck you, liksom. Men nu börjar väl Yung Lean bli gammal? Ja, han är gammal. Nej, men förstår vad jag menar. För det var väl en sån... då kände jag i alla fall att jag inte fattade. Ja, men det tycker jag i och för sig. Det fattar jag. För det är, men det tycker jag... Jag älskar Yung Lean. Jag tycker också det. Men det är för att jag blev jävligt glad för det. Det var ju många år sedan nu. Men han kom precis, var helt ny. Och jag kände bara, när jag hörde absolut första sån YouTube-klipp och bara... Nej, ja. Nej, det här har jag inte. Fan, det skrämmer mig. Bra, tack. Typ ja, precis. Ja. Ja, men meant to be. Ja. Det är så jorden ska fungera. Ja, verkligen. Men nu tycker jag att det har varit liksom, några år när det känns alldeles för slött. Liksom. Mm. Det är så här, men det kanske är en metagrej också. Det kanske är det som är det gubbigaste som man kan säga. Att man fattar grejer. Så, men whatever. Ja. Men tillbaka till alltså, själva metalvärlden. Ja. Det är ju fett i metalvärlden. För den... är ju alltid konstant, även om den är progressiv. Ja. Den, om du gillar metal, då you're safe. Ja, nej, men det är lite, det är, jag har tänkt på det, för att det är ju lite en genre att åldras med. Mm. Alltså det är lite som tennis eller golf eller ja, men vadå? Bridge. Kolla på alltså, Dark Funeral till exempel, ja. Som ändå börjar som världens minsta, på tal om esoterisk musik. Mm. Smalaste skit, det är ju nu de har ju aldrig varit större. Nej. Ja, men de är ju pissstora. De är ju liksom, de är ju uppe liksom, brukar vara högst upp bland de här liksom buskage-logotyperna på affischerna liksom. Mm. Och jag menar, det är ju roligt när sån liksom extrem musik kan bli så jävla exakt populär liksom. Precis. Det är ju mycket mer intressant tycker jag än någonting som är så förutsägbart blir populärt. Mm. Men det är väl kanske därför också det heter populärmusik. Ja. I guess. Nej, men det där fan. Men metal är ju speciellt. Alltså det här är mitt första liksom riktigt hårda, aggressiva band som man skulle kunna kalla ett metalband. Då. Jag menar, jag har ju spelat bara liksom annan typ av musik. Mm. Alltid. Som Star Market och Tagaloo. Ja, precis. Och, men så att det, man är verkligen någon form av så här, starta liksom ett metalband först när man är liksom 33, va? Kanske vi startar 100. Det är liksom, det blir lite som att man levt någon sorts, här tänkt på någon sorts Benjamin Button-liv. Mm. Att det är så vanligt att folk så här, ja, men man är liten och sen så hittar man så här Kiss, och sen så blir man peppad på att spela ett instrument och sen så hittar man liksom
hårdare liksom 80-tals heavy metal, eller så kanske man hittar liksom Venom och sen så du vet. Och sen startar man liksom ett metalband när man är tonåren. Och sen kanske man säger, man kanske ska mogna och folk gör någonting annat. Men jag är liksom helt tvärtom. Jag liksom går liksom baklänges på något vis och har liksom startat det här bandet nu, vilket är ju svinfett, för man får också så här kliva in i liksom en helt ny värld. Om man har spelat mer, ja, Tiger Lou är ju liksom, och Starmarket låter inte helt likadant, men det är ändå någon sorts så här indie-rock-baserad musik liksom. Och sen har jag ju spelat trummor liksom med andra som solartister och sådär, lite grann. Men jag har ju alltid liksom älskat metal, alltså sen jag var liten. Det är bara det att jag aldrig fått liksom få ut det, så att det är som så här, att alla de här grejerna som jag alltid tyckt varit jävligt häftigt och velat göra liksom, jag menar, får vi göra liksom bläddra puka, eller du vet så här, spela trummor på ett annat sätt och såna grejer som har varit så här, kanske de andra bara lite så här fniss, att så här, att så kommer inte göra. Det är ju så jävla underbart, man får så leva ut så mycket, vilket jag tycker var jävligt, det gjort det ganska enkelt nu i början tycker jag, att skriva, för att det är så här, nu får man göra all den där, nu får man skriva de här liksom tuffa riffen och fan, vi ska ha ett divebomb gitarrsolo på slutet, så här, fram med Floyd Rose-stallet och kör brorsan, liksom. Att det är coolt. Jag, det är också, ja, det är asrätt. Men det är också fett, alltså, ja, att ni bryr också, men för, men hur funkar det när ni skriver, så är, för du lirar ju också gitarr och du, du skriver ju också så här, hur för din brorsa, han är några år äldre också. Ja, precis. Han är ju 13 år äldre än jag. Så att jag är ju så här sladdis i familjen. Och han har ju alltid spelat musik också. Men inte på... Jag har ju varit med så att jag... sen jag var liten liksom var helt... Det var han också. Men jag så här... Spelade band är det coolaste. Så när man väl kom på det så var det bara... Det här är det coolaste som finns. Och det är det jag vill göra. Vilket gjorde också att jag... Det är anledningen till att jag flyttade till Stockholm överhuvudtaget. Men brorsan, han har ju också spelat, men han kom ju mer in på så här, han spelade ju lite hårdrock när han var yngre, sen kom han mer in på liksom så här lite fusion grejen och så här jazz, och så gick musikhögskolan och så här. Medan jag menar, och så började jag spela med Starmark när jag var 16 år och började turnera och spela skivor och ett barn liksom. Och jag vet, det var ju du också nu. Ja, jo. Men inte så ung. Nej. Helvete vad liten du var. Alltså. Ja, jag var pytteliten liksom. Och jag kommer ihåg det, då träffades ju vi. Och jag var som i typ Gröndalstudion med Pelle Gunnefelt och spelade in första. Jag var ju livrädd, så liksom kissade på mig. Och du kommer ihåg så här arg för att det var inte jag som jag tyckte var väldigt viktigt att få fram, men det var Pelle hade skruvat på dina trummor liksom, och våldfört sig på dina trummor och bara... Du bara, fan, jag ska ut och gigga ikväll. Så här. Fan, hur har du gjort? Jag bara, ja, det var inte jag, det var Pelle. Ja, men det var inte alls svaret på frågan. Utan att men jag och brorsan har ju aldrig spelat ihop förrän nu. Nej, det är ju superfint. Det är lite då romantiskt över det, liksom att vi så här, fan, nu gör vi det. Och, men sen alltså så här, skriva musiken, så har det hittills i alla fall varit så att jag har skrivit nästan all musik. Och brorsan har skrivit texterna, typ. Men sen är ju alla fyra med liksom, såklart, och man arrar tillsammans i repan och sådär. Men det har liksom blivit så. Kanske också mycket för att jag är väl kanske den petigaste i bandet. Jag är den jobbiga liksom. Jag är, du vet, besvärlig och så här, för att få liksom, jag biter mig liksom i näven hela tiden om man vill liksom ändra på någonting. Och så att jag är ju väldigt bestämd över hur jag vill att musiken ska vara, och tror jag att jag har haft så mycket liksom, att det går ganska fort att skriva. Nu har jag råpanik, för nu känner jag bara, jag kommer aldrig kunna skriva en skiva till. Men det går ju till. Ja. Så ska det ju vara efter man har gjort det för ju. Ja. Ja, men lite, förra kände jag inte så, det var bara att köpa på. Men, nej, men så att, då skriver jag, men jag är ju inte gitarrist egentligen, utan jag är ju trummis. Men brorsan, det skulle han aldrig ha gjort. Han lärde ju mig spela gitarr när jag var liksom 12 typ. Och nu så får han spela det jag har skrivit. Varvet gick runt. Ja. Som meta. Men det är superfint. Det är så jävla, jag tänkte så här, fan, hur funkar dynamiken mellan er när ni väl skriver och inspirationen så där. Det är ju... Men vi är ju helt olika. Alltså, det är ju ett... jag och Erik som spelar bas, han spelar ju också i Tiger Lou, och vi har ju spelat i band ihop sen vi var 16, typ.
Och så vi vet ju exakt vad vi har varandra. Och vi har ju lite samma så här. Vi kommer båda från kanske mer från hardcore-grejen. Och lyssnat på jäkligt mycket så här skev indrock. Både han och jag som bara så här, ska vi åka till Steve Albini? Både liksom så här, brorsan var typ så här, just, vadå, gjorde han Nirvana? Eller, vet, för honom, det var inte hans värld liksom. Så man fick, men han gick ju igång på som fan att vi skulle åka till Chicago och spela in och liksom hela den grejen. Och sen så, jag menar, han var ju, tyckte ju det var mäktigt. Och, men han har ju liksom inte lyssnat på Jesus Lizard eller Shellac eller liksom de där grejerna. Men så han har ju mer än så här kommer från liksom Black Sabbath och Thin Lizzy och sånt där. Men det där, jag tycker det är jävligt härligt när det liksom får mötas. För att, och jag kan väl själv tycka att det hörs i musiken. Att det både har någon sorts så här traditionell liksom riffma liksom i ja, sig. Absolut, men att man alltid vill, eller jag vill alltid att det ska så här finnas en skevhet i det eller någonting liksom oväntat. Att så här, man måste landa på liksom en, man får inte landa på den uppenbara tonen, riffet helst. Yeah. Liksom, utan det måste så skava lite där. Typ. Så att, men det där är ju alltid liksom, och sen håller jag och brorsan alltid på och bråkar med liksom gitarr. Jag tycker att han har gubbigt gitarrljud och så tycker han att jag ska vara så jävla speciellt. Liksom, och varför, du vet. Men det är ju bara för att man är bröder och det är ju, man retar ju gallfeber på honom. Ja, liksom. Ja. Det ska ju vara så. Det är ju underbart. Ja. Det är väl också det som såklart också ta saker och ting framåt. Jag menar herregud. Alltså jag tror så här. Jag tror verkligen det. När man är inne i vissa i de här kreativa perioderna, då måste det vara också något som skaver. Alltså att saker och ting ska ju vara lite smärtsamt. När man både skriver och spelar in. Alltså det ska inte alltid, ja, det är ju härligt om det är nice stämning. Men det är inte en nödvändighet, det är det jag menar. Alltså så här, när du väl gör vissa saker, alltså det ska ju vara nice, men det måste också finnas någonting som är lite oroväckande ibland. Bara som så här, men jag håller med, det måste ju alltid, alltså det har jag alltid tyckt, att all musik behöver liksom något form av hot inblandat, och det kan ju vara olika. Men det måste, jag känner ju det, alltså man är ändå bara det att så här, spela upp en låt idé. Det ska ju vara ångest inblandat, tycker jag. Så nervöst och bara så här, vad ska de tycka och så där. Ja. Så är det ju absolut. Jag kommer ihåg när vi spelade in Kristians scen skiva. Då hade vi spelat in några grunder och så gick vi på lunch och så säger jag först, jag bara, fan vad det här känns dåligt. Och Kristian bara, ja, det känns fan för jävligt. Fan vad dåligt det låter. Var det när du spelade en skivan? Eller var det när vi spelade en skiva. Det var första dagen. Liksom, så här. Vi hade repat mycket. Så här, och, men så bara, jag bara, fan, jag tycker det låter för jävligt. Och det är helt fel att säga så. Nej. Men vi har ju känt varandra hela våra liv också. Spelat så mycket. Bara, fan, vi går och tar en lunch. Och sen blev det fantastiskt. Och det lät bra. Och det kändes kul. Men ibland måste man bara över den här barriären av total jävla, vad fan är det man håller på med? Ja. Jag är fullt medveten om att ingen jävel bryr sig, såklart. Men för oss som gör det så är det på fullt allvar. Det är ingenting som man kan inte så här bara klacka bort det. Nej. Det är liksom, nej, det ligger i ens ryggmärg på något sätt. Ja, nej, men jag kan ju få så ett sån där totalångest att ligga liksom vaken på nätterna och bara säga, men det är bara för att så här, det här är det viktigaste och roligaste man har i sitt liv. Och det är ju fan, det är ju ändå så när man håller på med musik och gör skivor, det är ju, man spelar in någonting och gör liksom ett verk som kommer finnas för alltid. Det känner jag hela tiden. Så det är det som är så panik när man sitter i studion och så bara, du vet så här, någon bara, ja, tryckt på rec, nu kör vi. De bara, okej, nu är det för evigt det jag ska göra nu, i princip. Men det är ju det är ju så jävla otäckt. Och det är ju liksom viktigt att liksom omfamna det. Och jävligt viktigt att, då är jag alltid så här, att jag är också den då som du tror jag säger, det här känns för jävligt. Medan kanske brorsan, vi kompletterar varandra bra, för han är ju mer så här, liksom, han är sån. Och han, så att jag tror så här, det som för
bandet, eller oss två i alla fall, framåt är kanske att jag är mycket mer så här, nej, nu tar vi om, nej, det där var inget bra, så det ska inte vara. Medan han är bara så här, han är en jävla doer liksom. Mm. Det gör jag också så här, nej. Och det har med allt, alltså det kan man, jag säger en grej bara. Fan vad coolt det vore att ha liksom vibrafon och så här rörklockor. En minut senare han ringt sin kompis och det bara, nu är du bokat. Jag bara, men jag hade inte tänkt igenom det riktigt. Fan, och sen bara, ja fan vad bra. För att jag hade lika gärna kunnat fastna i loopen och gå och tänka på det. Och sen kanske ångra mig. Men han liksom bara, vi kör liksom. Så att, ja. Nej, men det är ju asfett, det är det som är, det är så jävla grymt. Jag tänkte på när du spelade, när ni spelade in med Steve Albini. Det är liksom som sagt, och Justin Timberlake, den är sjuk. Okej. men det är jävligt, det var inte svinnervös. Jag menar, vi kommer ju från samma scen så när, som sagt, Steve Albini var någon slags husgud, allt från liksom Nirvana till Jesus Lives och Big Black och, ja. Ja, det var helt fruktansvärt. Alltså jag har aldrig Pixis. Varit. Ja, nej, men och jag menar, och för vissa det är så här, Neurosis och, men du vet, han har gjort så mycket och har ju sånt himla specifikt sätt att närma sig musik och inspelning, och det är det man har också gått igång på, i alla fall så här. Han är så jävligt också verbal i bara hur han pratar i sin filosofi. Och den har jag, jag kollar på allt och lyssnar på allt det kommer över, har jag liksom gjort då, du vet så här. Om det finns YouTube-dokumentärer eller om det finns, han är ju frekvent, dyker upp i podcast och sånt där och berättar. Och, men det var ju där jag hörde, han var med i den här What the Fuck-podden för massa år sedan. Ja, men då han bara, jag lyssnade på honom och då sa han liksom, pratade mycket om det här att så här, jag skiter fullständigt i vilka band som kommer. Ja, jag har, det är ju Mark Maron. Ja, Mark Maron, precis. Jag har spelat in Nirvana, men så här, jag skiter i vilka som kommer till mig, utan mitt jobb är, jag är liksom en hantverkare. Så se mig som en rörmokare, som så här. Och då skiter jag i vems hus jag är och jobbar, utan mitt jobb är att få bandet att låta som de låter. Och det är klart att så här, och bara, jag är ingen producent, utan jag är en ljudtekniker. Men det finns ingen som har så säreget ljud som han. Jag vet. Man hör ju på en sekund. Jag vet, det är ju en jävla lögn. För att så här, hans sätt att vara, hans sätt att göra det, det blir, han producerar i vissa sina band. Och nu lyssnar inte han på det här. Och så jag bara säger, Steve, det där är en jävla lögn. Men han har ju ett rykte om sig. Ett, att vara ett as. Otrevlig som fan, hård. Två, att han vill att man ska spela in allting live. Och att det är ju då på rullband, det är ju liksom gamla skolan och sådär, så att det är ju väldigt begränsade möjligheter att så här fixa till saker och ting. Och då du bara, I'm so sorry Steve, I fucked it up. You know, can we, han bara yes, no. Ja, nej, men så var det ju, du vet så här, och vi trodde ju aldrig att men han sa just det, han sa i den här podden att jag skiter i vilka band som kommer hit, och så sa någon så här, I'm a fucking bargain. Jag bara, bargain. Så gick jag in och bara kolla på sajten vad det står, och bara, för det här var innan han höjde, jag vet att han höjde sina priser sen, men då var det så här, $500 per dag med Steve Albini. Men vänta nu, det kostar ju studios i Stockholm liksom. Och så räknade vi bara på det så här, vad fan, och vi skramlar, för att jag menar, ser det som så här, okej, man får så här, för verkligen en dröm, lite grann spela in med Steve Albini, vi kan spela in en EP. Och det blir, om man är helt ärligt, blir en sjukt rolig helg i Chicago. Alltså, men problemet var att vi inte hade ett band. Helt ärligt, Horndorf fanns ju knappt. Utan när jag hörde av mig och han till slut av någon assistent sa att vi har fått ett återbud, vi har två dagar i februari, vilket var ju två månader bort. Då blir det ju bråttom så inåt helvete att få upp bandet. Liksom. Så att, men vi gjorde det, så stack vi dit. Men det var ju, som trummis som man också säger, för det är ju så legendariskt, trumljudet. Det är ju det man vill åt liksom. Och i studion är ju live-rummen är ju som gigantiska. Så man vill ha stort, hans stora trumljud, så är det ju där man får det. Men det var ju rå ångest när man bara såhär, du vet, hans såhär torra, tape is rolling, du vet, i talkbacken, då bara, jag har pratat om tidigare att det är ångest om man ska göra någonting som är för evigt, men där var ju det på max liksom. Så att
Men det var så jävla kul. Och sen har ju han blivit, fan han är ju mjuknat, han har ju blivit äldre han och liksom. Mm, ja, såklart. Men det var, man ändå spelat in jävligt många skivor på jävligt många olika sätt, många olika studios med olika människor. Men det där var ju någon så här, du vet, det var som att, det kändes som att man var, jag var 13 och spelade in min första så här punkdemo. Mm. Alltså när jag var liten, det var så fruktansvärt nervöst liksom. Mm. Det är ganska skönt att känna en sån jävla skräck. Ja, det är vuxen ålder typ. Det är underbart. Jag älskar när jag väl känner det. För då tänker jag så här, fan jag är inte psykopat nu då. Alltså, jag har ändå förmåga att känna någonting. Ja. Ja, men du vet, det är underbart. Det är så här, för att, jag är inte psykopat. Men jag tänker så här, well. Jag hoppas jag. Nej, men jag, när man har gjort om det så otroligt mycket så till slut blir allting blir ju liksom på rutin. Mm. Hur många skivor har spelat in? Ja, typ 35. Mm. Eller någonting. Du måste gjort många fler. Ja men det är typ 35. Det är liksom sinnessjukt mycket skivor. Mm. Men och till slut så nu gör ju liksom bara spelar ju bara in den musiken som jag verkligen själv spelar in på. Så jag är liksom, nu var det länge sedan jag var i liksom en riktig studio verkligen spelade in så här, och det är så jävla grymt. Det är så här, det finns ju någonting när det är liksom lite på allvar och att det faktiskt kostar pengar. Ja. Det är dyrt. You better don't fuck it up. Ja. Alltså det är så här, och då blir det mäktigt. Det blir liksom så här, någonstans så blir det också så att man spelar för det. Då finns det den här, så här, jag har bara den här tiden, jag har bara de här 2 dagarna på oss. Mm. Och lägger de här grunderna. Mm. Fan, måste leverera. Ja. Måste göra det bra liksom. Ja, nej men och det är ju verkligen så här med det här bandet att mycket liksom metal idag och sen ju metal, alltså att säga så här, vi spelar metal, det är ungefär som att säga vi spelar musik, alltså du vet, det finns ju så jävla många olika sorter. Verkligen. Och subgenrer och bla bla, men ändå så idag så görs ju nästan all musik, men metal också liksom i hemma, folk sitter och det är mycket liksom så här plåtnicklas, datorn spelar trummor, och om inte är det så har man liksom, är ju alla trummorna liksom fixade och grejade och sådär, och man har oändligt med tid, så folk sitter och fixar och putsar på allting, och jag vill ju gärna att det här bandet skulle få kännas liksom att det är, man spelar för liksom glatta livet liksom, som lite liksom livrädsla, så att vi försöker spela in så mycket live det bara går, och vi har ju också spelat in att man försöker liksom vänta och så att man har, känner sig förberedd för att gå in i en riktig studio. Det må vara liksom gammeldags, men jag tycker att det är något voodoo, det är magi jag håller med. Annars är det inget kul. Jag känner bara, fanns när dör man så här, varför, vi måste göra det vi vill göra, du vet, så här. Ja, alltså 100%. Jag tycker dessutom att det är så här, om man känner att någonting är viktigt så här, men Och att nerven finns där, då måste, det är den man ska jaga hela tiden. Alltså, som du säger, att när man hör också att folk spelar för livet, behöver inte vara perfekt. Nej. Snarare tvärtom. Så länge det är liksom på rätt sida av det som känns bra. Alltså, men så var det när vi spelade in Collapse Reef and Breach, jag och Anders, när vi repade på den liksom, fan, 1 miljard år kändes som. Ja. Det var ju liksom samurai-disciplin, och sen spelade in med Pelle Gunnefeldt. Ja. Ja, men så och efteråt bara så, fan, gick det bra? Ingen aning, nu är det gjort. Jag tror det gick bra. Ja. Och det är liksom så här. Ja, men det hörs ju på den. Knyta ihop igen det vi pratade om innan. Så att när det finns något som känns lite farligt i musik, att det faktiskt är på riktigt, du kan inte lägga om det. Nej. Hur många gånger som helst. Nej. Då blir det en till nerv på det. Och det... Det är ju vackert. Ja, och det hörs ju på den skivan tycker jag, Collapse. Att det är så. Och det är ju liksom, det är ju hotfull musik som det är i och för sig. Jo, men det bidrar ju till den stämningen tycker jag. Jag kommer ihåg det första gången jag hörde det, så var det Pelle som spelade upp för mig när vi var på någon Starmark-turné. Och jag var ju, ja, vad var jag då? Jag var ju 17-18, jag var ju liten så fan. Mm. Men jag kommer ihåg att spela upp det i bussen, och bara såhär kusligt tyckte jag att det var. Man satt någon så här. Du vet, vi regnade vid någon bensinmack i Trollhättan typ, i någon så här, man har gjort något deppigt gig dagen innan. Nej, men det var ju, ja. Nej, men det är så, det håller jag verkligen med. Men, jag måste fråga, hur fan kom det sig att du spelade in med Justin Timberlake? Ja, the least metal moment kommer nu.
Ja, nej men Horndals trummis. Ja, ja. Ja, precis. Nej, men som jag sa, som har gjort liksom lite andra, jag har varit på lite andra resor liksom musikaliskt, men nej, men det var ju också helt sinnessjukt. Jag spelade ett band för massa år sedan som heter Torpedo, där jag spelade gitarr. Och vi spelade väl någon sorts liksom lite kanti indie rock, var det så här, lite delvis lite krautinflerat och bla bla, men ändå med någon sorts låt, indie rock låtar ändå. Men i alla fall så vi gav ut skivor på pyttespå bolag och åkte och spelade på liksom på våra underbara sketna Tysklands turnéer och så här, sov hemma hos arrangörer och grejen som jag liksom älskar. Jag skulle åka tillbaka dit vilken dag som helst. Lite gamla Pontus här och minst tillbaka. Men en dag så var det från ingenstans så var det, fick vi bara veta att så här, ja, det är Audi undrar om ni skulle vilja vara med delaktig i deras nya kampanj för deras släppet av deras nya bil. Och vi bara shit. Och det var ju ändå så här någon sorts, man bara, nu, ja men det vill säga fan, är det, kommer det bara sänka oss eller så här? Men det var också frågan, så bara, om ni tackar ja, skulle ni då kunna tänka er att spela in en låt med Justin Timberlake i Hollywood? Alltså det var så mycket information som kom samtidigt, som var så här, det här är det sjukaste jag hört och det där var ännu sjukare. Och första tanken var bara så här, ni frågar ju helt fel band för det första, ni vet ju inte vad ni gör, för att vi så här, ett gäng liksom lodisar typ som bor i Stockholm och spelar liksom så här lite av i liksom indie musik, och så ska dels ska vi vara med i den här kampanjen, så här, vi kommer inte sälja en bil på oss och det kommer låta för jävligt om vi ska spela med Justin Timberlake, det kommer bli piss. Men jag förstår hur ni tänker, ni vill ha något så här, ni tycker att vi ska så här, stå för liksom det är liksom lite alternativa kanske. Och sen måste ni ändå ha ett fett jävla namn för att sälja den här jävla bilen. Men sen så blev det bara, de bara, ja, ni har fått gigget typ. Och ja, för vi till slut bara, vi måste ju testa. Alltså vi, du vet, om vi säger nej så kommer man leva ett helt liv och undra bara, så hur fan hade det varit? Ja, nu vet jag hur det var. Och det var som så att vi fick då flyga över till, det var ju flera omgångar, men till Los Angeles, och då hade de hyrt liksom Henson Studios, som är ju, det är den gamla filmstudion som Charlie Chaplin byggde, som sen togs över av Henson och Mupparna gubben, och som sen blev musikstudio där de, jag menar det är ju så här, där spelar de in We Are The World i liksom Studio A, där vi stod sen. Och det var ju helt sinnessjukt, för då var vi i Studio A. Och i Studio B var David Lee Roth. Och i Studio C, alltså under det, var Jamie Foxx och jobbade på någon grej. Och i Studio A var liksom de här jävla clownerna i Torpedo som skulle få spela in med Justin Timberlake. Men sen var det ju, ja, de ville ha liksom en låt till sin kampanj där. Men sen kom ju han dit och vi träffade han flera gånger liksom vid andra tillfällen. Det skulle bli in någon reklamfilm, vi skulle vara i så här bakgrunden någon gång i 2 sekunder. Men så jobbade vi ihop där typ en vecka och fick ihop liksom en alltså det var så mycket ångest. Så vet, första, apropå så här rekordångesten var ju total, och liksom han var ju råproffsig såklart, amerikan, du vet, så här Mickey Mouse Club, gjort det hela livet, alltså en av de största liksom stjärnorna, men var ju ändå så här, han var så viktigt för honom att vara så här nere på vår nivå typ, så här, att bara så här, I like rock, du vet, så här, I like indie music typ, men det funkar inte alls, men till slut fick jag ihop en grej, så bara, men det här blir ju fan schysst, och sen så körde vi bara på, och så avslutades med att man fick stå och så här sjunga bredvid honom i sångbåset. Kan du fatta? Alltså jag kan inte sjunga, alltså du vet, jag körar, som jag brukar säga, jag kan sjunga rätt liksom. Jag kan hålla ton och köra bra. Men jag har en ful sångröst liksom. Så att jag sjunger aldrig lead. Men då står bredvid så här Justin Timberlake och blunda och så här hålla för ena örat och luren på andra och så här. Det var fan sinnessjukt. Men så var det. Och det slutade i alla fall med att jag var orolig hela tiden att vi gjorde en alldeles för långsam låt. Och han bara så här, Pontus, don't worry. Trust me. I've done this a million times. It's not too slow. It's okay. Bara, this is a great song now, let's, du vet, kör på. För han var bara så här, fy fan vad bra det här blir. Han, jag bara, okej, han är peppad.
Och sen så bara kommer tillbaka och då först får kunden höra, alltså Audi höra låten och, "The song is too slow." Och sen kunde de inte använda den i reklamfilmen. Då hade vi varit en vecka liksom i Los Angeles så här, till typ guldsushi och bara så här, du vet, vårt kont, att vi gick ju bara igång, du vet, så här. Och sen la den ner bandet. Ja. Vänta då. Jag sa ju att det fan gick för långsamt. Ja. Jag sa ju det. Justin, jag sa. Ja, jag vet. Det är en sjuk jävla historia. Och sen så höll vi på ett år och så här spela på konstiga bilmässor och allt vad det var. Men det var en så här sinnessjuk grej som jag tror det gjorde väl att så här, bandet till slut fick ju lida. För att vi hämtade oss aldrig riktigt. Vi gjorde en skiva. Vi fick ju en del pengar också som vi la på en skivinspelning som var ju helt jävla grym nere i Grammofonstudion i Göteborg. Och det var helt jävla svinbra. Det blev en ascool skiva som inte, du vet, det kom inte ut ordentligt så här. Audi-grejen, vårt namn syntes ingenting av det där. Och sen så orkar vi liksom inte riktigt. Nej. Men jag är så jävla glad för att vi gjorde det. Aha, alltså det var ju helt sinnessjukt. Ja, jävla. Så startade man ett metalband istället. Helt rätt. På. Men du, vad hände med nu när ni har släppt Horndal? Vad är nästa plan? Nu när världen ser ut som det ser ut. Nu kommer vi hoppas på lite live-gay kanske i höst och sådär. Ja. Men what's next for you guys? Ja, nej, men det är ju man kan säga det här. Det finns väl inget som det här viruset skrattar så mycket åt som folk som gör planer liksom. Haha, tror ni att ni ska ha festival? Nej, det ska jag sätta stopp för. Så att, det är jävligt svårt. Men nu så, det är ju kul liksom när folk börjar höra av sig nu och vill boka grejer. Så här, man känner ju att det är lite på test här. Ja. Men det är en avskrym festival till att börja med då i slutet av augusti som man hoppas lite på. Det är också så här, man vill inte sia, fan, jag kan ju ingenting om hur virus fungerar eller vaccinationer och allting. Men jag hoppas på det. Gloomy Days i Stockholm. Skitcoola och bra band boka till den. Och sen lite grejer på hösten. Men vi får ju se. Men jag menar, vi har varit hållit på så jävla mycket med för vi förstod ju det att så här, skivan kommer, då kommer vi inte kunna spela live. Så att vi försökte liksom lägga den energin på liksom andra grejer, för det är så jävla kul att hålla. Jag menar, jag tänker ju liksom 24 timmar dygnet på det här för att det är så kul. Ja, såklart. Så att det är så här, ja, men vi gjorde allt ifrån så här, vi hittade liksom en skitspännande så här gubbe hemma i Horndal, eller i Avesta, som var med under protesterna så här, 1977, när de lade ner bruket, när de protesterade mot, skrek utanför ett möte där Torbjörn Fälldin var där inne. Så att vi hittade, det finns så här, hittade vi material i en så här dokumentär om Torbjörn Fälldin som gick för några år sedan. Och vi har fått materialet, och står det som i Avesta, så står det liksom ett gäng skitarga horndalingar som precis fått reda på att så här, er by kommer att gå åt helvete. Och så här, ingen har jobb. Så att de bara var desperata och visste så här, Torbjörn Fälldin kommer till stan, vi åker dit med plakat och är bara så jävla arga. Men då står de och skriker och Torbjörn kom ut. Så det gjorde vi en låt om det på nya skivan. Men en grej som bara säger, ja, men vi letar rätt på honom, och farsan visste ju såklart precis vem då. Så här, ja, det är Anders, han kallas för Buffalo, han bor här borta, jag går och pratar med honom. Så att vi spelat in liksom en minidokumentär om honom, så har vi gjort en, apropå lake drinker då, så gjorde vi ju en öl av så här, sjövattnet då från Horndal. En sån grej var ju kul att göra, så gjorde vi något så här, för att man kunde lyssna på skivan, liksom 2 veckor innan skivan kom så kunde man lyssna på den men bara i Horndal, så var en sajt som var liksom låst via GPS. För att då gitarristen i bandet kan data, sen kan det byggas. Ja, men så det, du vet, det blir lite som istället för spelningar så liksom hitta på liksom andra saker. Ja, vi gjorde en sån här livestream-grej idag också, som man kommer kunna se igen då. Så det kanske finns ute redan när avsnittet kom ut, det vet jag inte. Men så det är svårt att planera, men ödmjukt så tar vi liksom glatt emot konsertförfrågningar och så får vi se liksom. Men jag menar, nu det var jävligt och sen, ja, en annan grej var ju kul också, att vi tog in liksom en snubbe från Avesta som heter Johan Jansson, som heter dödsmetalllegend, som för också så här, man kunde lägga tid på istället för att fundera på att planera gig och så. Och för att i Avesta, jag pratade om det tidigare, med att jag
jag var mer liksom inne i hardcore-grejen. Det var liksom så jag kom in i liksom spelarband-prylen. Men det, jag tänkte så här, Avesta, fan, det är trist musikstad. Men det jag inte riktigt fattade var att så här, alla de här läskiga killarna i svarta skinnjackor och patronbälten, deras band som man så här, delade replokal med och så här, flyttade om liksom, deras trummor, tog bort liksom, dubbla baskagg-grejen. De spelade ju i liksom numera legendariska dödsmetallband, eftersom det här liksom old school death metal grejen från Sverige har blivit så jävla stort internationellt, så att många av de banden är ju så här, i underground-scenen är ju liksom från det vi stora. Ja, och visst, jag fattade inte då att de var ute på vägarna och turnerade i världen och släppte på de tuffa skivbolagen och sådär, så att det var ju skit. Så då var det en av de här läskiga killarna som har ju det mest liksom det smutsigaste rösten jag har hört i mitt liv. Han frågade väl då så här, fan, skulle du kunna tänka och gästa på en låt på skivan? Och han var ju aspeppad, så att det var så jävla kul liksom utforska det här liksom ljudet man hörde från liksom grannreplokalen. Den här liksom så här, man vågar aldrig knacka på och se vad som händer där. Nej, nej, aldrig i livet. Men det var kul så här, att man, för det blir liksom man startar ett band som handlar om sin hemby, att man knyter an ännu mer till sina rötter. Och även en sån grej då. Så att jag har ju lärt känna nu många av de här läskiga killarna som fortfarande spelar i skitbra band och turnerar och gör skitcoola grejer liksom. Men bor kvar där då. Och, så att jävligt kul att liksom göra något mer med dem, känner jag. Det vore ju mäktigt. Nu är vi liksom så här så jävla, de är ju liksom true på riktigt. Man känner som så här false metal person. Men det är jävligt kul för de är bara peppade så här, fan vad kul ni håller på, gillar skivan som fan och så här. Så att någonting som jag vill hitta på. Det kommer du göra. Vet du vad jag tycker vi ska göra nu? Nu ska vi ta den jävla Horndal-bärsen. Oh. Pontus Leban, tack för att du ville vara min gäst. Ja, men love tack you, alltså, för att jag fick komma. Så jävla kul. Nu skiter vi där. Nu skiter vi det här.